Jo, jag tänkte jag skulle prata lite om hur det är när man går in i en affär nu för tiden. Inte blir det någon som kommer och säger så här som de gjorde förr. Att, ursäkta, vad vill ni ha för någonting? Vad får det vara, sa de alltid förr. Nu kan du stå hur länge som helst i affären och vänta. Och ingen expedierar dig. Det är helt otroligt hur det har flippat ur i samhället. Och en annan sak, vågar tjejerna gå själva eller ha med sig någon kompis? Det är nog bäst att de har det nu för tiden, för man vet inte. Och sen så tycker jag inte att ni ska följa med okända män. Utan säg ifrån istället. Var lite hårdare. Och tro inte på det de säger. Det kan verka väldigt oskyldigt. Om en kille säger så här till exempel: vill ni följa med hem till mig så ska vi koka kaffe. Då betyder det något helt annat. Och är tjejen intresserad så följer hon med. Men annars tycker jag nog att hon säger ifrån. Eller sticker därifrån. Det bästa är faktiskt att hon sticker därifrån, för det är bättre att springa. Man vet ju inte, de har vapen och allting nu för tiden och psykopater och borderline och allt vad det innebär, va. Så jag säger bara det. Idag kan man inte lita på någon. Så idag får man verkligen vara lite försiktig. Inte befinna sig på fel ställen med fel tillfällen då. Exakt.